kanske två vägar att gå i början, kan man säga. Trillar du ner för ett hål, Jakob? Ja. Trillar du ner för ett hål? Jag trillar ner för två hål. Två hål, ja, okej. Hoppa vid, du ska hoppa över till andra sidan. Ja, jag trillar ner på tok för många hål. Är du kvar i... Central Earth Peak, Earth and Peak. Nej! Det är inte kul. Yay! Vi ska på äventyr. Jag tycker det är lite tryhard på sig. Vi borde gå upp och ställa oss på bron istället. Nej, vänta. Vi borde gå upp på bron. Nej, jag dog! Vad jävla akt. Nej! Travel. Nej. Nej, jag tror det var just nu. Jävligt jobbig väg att gå den. Ah, shit, det var så jävligt mycket skada de här alltså. Ja. Trillar du ner för ett hål? Jag trillar ner för två hål. Jävlar mycket DC. Nej. Jag hittar en steg. Ja, jag blir ju, men...